Det är med lämplig utstyrsel. Varsågod, ni finner den här. Om ni behöver något, kalla på mig. Åh, tack Fatima. Och kan du tänka dig att få använda prinsessans kläder? Ja, vad väntar vi på? Vi provar! Det här är ett skämt. Aldrig! Jag tänker inte bära den här! Den plats där du tappar bort Kasim kallas dalen med hungriga dyner. Legenden påstår att sanden uppslukar olycksaliga resande. Ja, de tycks ha god aptit idag. Vill du ha en personligt guidad tur i området? Nej, Jasmine, jag lovade din far att beskydda dig. Innan jag vet vad Skums nästa drag är, så lämnar du inte palatset. Åh, måste vi verkligen bära de här hela tiden? Hörrni, vi spanar in det här placet. Det måste vara ett party på gång någonstans. Glöm det, Gordon, vi är inte klädda för någon party. Om det inte är ett pyjamasparty? Det här palatset är enormt. Det känns som om jag har gått flera mil. Ja, och inte en brud i sikte. Pinsamt. Wow, jag hade fel. Det är party på gång, grabben. Vi följer brudarna. James, titta! Oj då, efter oss syndafloden. Kom, Jasmine! James, ännu en gång får jag tacka er. Ni räddade vattnet åt mitt folk. Sir, det var tack vare Jasmine. Jag skulle aldrig ha klarat det utan henne. Var har du lärt dig allt det där? Det är inte kvinnor att göra. Far, ni ville inte lära mig att sköta pumpen, men ni kunde inte hindra mig från att titta över er axel när ni lärde andra. Det är kanske dags för nya tankar i Al-Khalin. Många nya tankar, far. Och pappa, vi har haft det underbart. Vi mötte en riktig sheik och bodde i ett palats. Ja, det var säkert mycket intressant. Och därför ska ni alla skriva en 10-siders reseskildring. Klar till måndag. Men pappa! Wow. Nu är jag glad att jag inte var med på den fåniga resan. Du var inte så glad åt det för ett par dagar sedan, Erik. Men Erik, det var väl inte snällt sagt. Särskilt som vi har tagit med en present till dig från öknen. Present? Verkligen? Får jag den? All right, du bad om det. Sand? Verkligen inte alls snällt, Mr. Bond. Men han kommer inte att klaga, sir. Och varför inte? Erik Eckelbeck älskar att kasta sand i maskineriet.